Satte man lite muskler och huvuden på sin 1958 Chevrolet. Precis som det ska vara. Vi ser han har det idag. BMW 5-starta. Får inte stanna och han får inte bryta. Det är tiden. Det är tiden som gäller. Snyggaste fordon i ett mästerverk. Det är väl 3000 spänn. Ett bästa pris på 2000 Säker körning.
Okay, let's go! Yeah. Pull it.